Är du på jakt efter en router som kan leverera bra prestanda till rätt pris, då kan Rut 950 vara något för dig. Häng med, ska jag berätta mer. Teltonic är Rut 950, en router utvecklad och tillverkad i EU. Det är en router som är mycket populär och används i en rad olika typer av applikationer. Rut 950 den levereras i en kartong som innehåller det mesta man behöver för att komma igång. Dels så finns ju då naturligtvis routern och så finns det också med ett nätaggregat. Det finns med 4 stycken antenner, 2 är för wifi och 2 för LTE. Dessutom medföljer då en nätverkskabel och en enkel instruktion för att komma igång. Rut 950 det är då en router som är inrymd i en aluminiumkapsling med plastgavlar. Och den här routern den har 4 stycken nätverksportar och 3 stycken av de här kan användas som vanliga LAN-portar och fungerar som en switch. Den fjärde porten kan användas som en LAN-port eller en WAN-port. När vi ändå tittar på routers undersida så ser vi här en tydlig signalstyrkeindikering med hjälp av några staplar och anslutningen för nätaggregatet. Nätaggregatet det har en Molex-kontakt, en självlåsande typ av kontakt som väl ansluten sitter fast utan att kunna komma loss. Så det här är ju bra om man installerar routern i applikationer som rör sig eller vibrerar. Om man vill kan man också använda routerns IO-anslutning som finns under spänningsmatningsanslutningen. Då bör man välja en annan typ av spänningsmatningsvariant än det här nätaggregatet. Det finns olika typer av kablar med öppna ändar för att utnyttja IO-anslutningen. På routerns ovansida så hittar vi då anslutningarna för Wi-Fi och LTE. Wi-Fi det är ganska kraftfullt i den här routern. Det klarar 802.11bg och N eller numera Wi-Fi 4 och upp till ungefär 100 stycken användare. Det finns en rad olika inställningsmöjligheter och konfigurationsalternativ för Wi-Fi. På ovansidan här har vi då 2 stycken LTE-anslutningar och vi rekommenderar alltid att du använder 2 stycken LTE-antenner. Skulle du välja att bara använda en så får du en begränsad hastighet och då ska du koppla in den på den här sidan som är main-antennen. Den här routern den har då 2 stycken SIM-kortsplatser och då kan du använda en primär och en sekundär operatör. Och hur man ska växla från den primära till den sekundära operatören det kan du ställa in i routern. Det finns en rad olika inställningsmöjligheter där du kan växla operatör vid olika typer utav driftskriterier, till exempel för låg signalstyrka. Routerns SIM-kortsutpetare kan även användas för att resetta routern eftersom den har en reset-knapp på framsidan om du har misslyckats med någon inställning och vill återgå till fabriksinställningen helt enkelt. Routern har 4 stycken fästöron så du kan skruva fast routern i ett underlag som till exempel en apparatskåpsbotten eller om du vill fästa den i ett fordon. Routern den har också möjlighet att kompletteras med fästen för din skena. Det finns också möjlighet att komplettera med en molntjänst som gör det möjligt att fjärrövervaka routrar i drift. Och här är det då möjligt att på distans följa vilken signalstyrka routern har till exempel. Teltonica Rut 950 den har 4 stycken nätverksportar och är IP30-klassad. Den har Wi-Fi med 802.11bgn och den har DIN-fäste som tillval. Routern har 2 SIM-platser och också 2 års garanti. Tack vare 4G-uppkopplingen och stöd för LTE Cat 4 så kan man räkna med en nedladdningshastighet upp till teoretiska maximala 150 megabit per sekund. Routern kan övervakas på distans med hjälp av en tjänst som heter Teltonica RMS och den finns tillgänglig för test gratis i en månad. Routern spänningsmatas med 9-30 volt och den klarar hela minus 40 till plus 75 grader i driftstemperatur. Den har 4 stycken antennanslutningar, 2 stycken för LTE-antenner och 2 stycken för Wi-Fi-antenn. Routern den har också en 560 MHz-processor och 128 megabit RAM. För att konfigurera en Rut 950-router så rekommenderar vi att du går igenom guide som du hittar på vår hemsida. Och här finns alla steg du behöver för att kunna komma igång med din Rut 950. En kort översikt över hur du gör. Den ser ut så här. Du ansluter din router till din dator och skriver in IP-adressen 192.168.1.1.
Om du inte får upp den här rutan så beror det på att du har fel nätverksinställningar på din dator. Som default password har routern admin01 och första gången när man väljer att logga in med det lösenordet så måste man ändra till ett säkrare lösenord. Jag klickar save. Sen är det bara att följa den här guiden för att komma igång med routern. Det vanligaste felet är att man anger fel typ av APN här. Det finns ju några förinställda som för Telia till exempel och för Telenor och Tele2. Har du ett eget APN så är det väldigt viktigt att ange det här. Och om du vill ändra nätverksinställningarna så gör du det på den här platsen. Nästa steg har du möjlighet att ändra inställningarna för ditt wifi. Och som sista steg så finns det möjlighet att ansluta routern till Teltonikas RMS-tjänst. I den här bilden så kan du se en rad olika driftsparametrar för routern. Du kan se hur länge den har varit uppe, du kan se hur hårt du belastar processor och minne till exempel. Se vilken firmwareversion du har, hur mycket data som har skickats och SIM-kort och så vidare. Det fina i den här vyn är att om du går på info så kan du få detaljerad information och om du går på kugghjulet så kan du konfigurera till exempel. Om du vill ha detaljerad information om mobilnätarna så är det bara att klicka här så kan du se en rad olika driftsparametrar. Om man tittar på vanliga tillbehör till RUT 950 så väljer många att komplettera med en rundstrålande eller riktantenn där driftsförhållandena är lite sämre. Och på vår hemsida så finns det en rad olika antenner att använda till den här routern. Det jag rekommenderar är att du väljer en 4G-antenn med MIMO där du har två anslutningar till antennen och väljer då en rundstrålande antenn. Om du har en relativt god signal eller om du är lite längre ut från stan så väljer du en riktantenn som du riktar in mot den närmaste basstationen. Och det finns massor av tips på vår hemsida om hur du riktar in antenner mot närmaste basstation. Ett annat vanligt tillbehör till den här routern är väggfästen eller dinfästen. Och det finns en rad olika alternativ på sådana fästen på vår hemsida att beställa. Och ett tredje vanligt tillbehör det är att välja den här spänningsmåttningskontakten med öppen ände för anslutning till ett befintligt nätaggregat eller om du vill utnyttja routers IO-portar. Och om du vill titta på andra alternativ till den här routern så skulle jag kunna rekommendera till exempel EN2000 från Ancore Networks. EN2000 det är en router som är lätt att implementera i större volymer och den har en väldigt kraftfull molntjänst. Och när vi har testat routrar så kan vi se att även driftsprestanda är stabilare och snabbare för EN2000 än RUT 950. Så ett intressant alternativ att titta på. Ett annat alternativ att titta på är RUT X09 eller RUT X11 som har en LTE Cat 6-modul i sig. Det vill säga den har stöd för hastigheter upp till 300 megabit per sekund. Sammanfattningsvis är RUT 950 en stabil och driftsäker router. För mer information om RUT 950 så besök vår hemsida www.induo.com där du också kan chatta med oss. Dessutom så finns det massor av guider på vår hemsida om hur du kommer igång med RUT 950. Du får också gärna slå oss en signal på 08 659 4300 om det är något vi kan hjälpa dig vidare med. Tack!